Ja, ni alla varmt välkomna att vara med i den här gudstjänsten från Elimkyrkan i Kvelaks den här söndag förmiddag. Vi ska börja med att sjunga den här sången som spelades här i början. Det enda som bär när allting annat vacklar. Och vi lever ju en jord, ett jordklot som på något sätt håller på att vackla och brister under den här corona. Kämpa sig som vi alla får hålla på med. Men vi vet att Guds nåd håller. Gud håller i alla situationer. Och är också någonting som vi kommer att ta fasta på i den här gudstjänsten. Om förtröstan, om tro, om hopp, om Guds nåd. Det är 521 i segertoner. Det enda som bär när allting vacklar. Det enda jag vet är att nåden räcker. Och varmt välkommen att vara med. 521 i segertoner. Det enda som bär när allting annat vacklar, det är Guds nåd och Guds barmhärtighet. All jordisk berömmelse och glansen saknar när sist jag står hos Gud. Guds nåd som vi får samlas, som vi får mötas till Guds tjänst, och det är också tack vare Guds gränslösa nåd som vi får be till honom. Och vi får också veta att han har lovat i sitt ord, gett löften om att han hör våra böner och ger bönesvar. Så vi ska be här i inledningen av vår gudstjänst också i vårt möte. Och vi tar med gärna ditt böneämne också. Du kan tänka på det där du deltar i gudstjänsten, om du deltar nu direkt eller senare. Så var med i bönen så, och nämn ditt böneämne högt för dig själv där du också är med. Så ber vi tillsammans. Jesus, jag tackar dig för att vi får be. Jag tackar dig för din nåd som är gränslös, som räcker till för oss var och en. Och Herre, jag tackar dig för att du älskar oss så otroligt mycket, mer än vad vi kan förstå. Jag tackar dig för att du vill vara nära oss den här söndagen, Herre. Du vill möta oss till ande, kropp och själ, Herre. Du vill styrka och ge tröst och uppmuntran. Tack Jesus för att du älskar oss. Och tack att vi får lägga våra bönämnen i händer, Herre. Du ser varenda en som lyssnar och som är med på olika sätt, Herre. Och du ser det bönämne vi bär i djupet av våra hjärtan.
Du vet om ett praktiskt bönämne, någonting konkret. Du vet den som är kanske är i ekonomiska trångmål som har det svårt just nu, Herre. Vi ber om välsignelse där, att du ska välsigna ekonomin. Tack Herre att vi får be för vår bygd och vår nöd också i den här coronatiden. Att vi får be för våra företagare, våra arbetsgivare och arbetare, Herre. Att vi ska få överleva den här tiden och att det inte ska bli stora konkurser och stora permitteringar. Utan Herre, du ska också hålla din beskyddande över företagare i vår nöd, Herre. Jag ber för varenda en, speciellt småföretagare som håller igång vårt samhälle, som också behövs. Jag ber om välsignelse. Du känner ifall det är människor som har det jobbigt just nu, Herre. Och Herre, därför vill vi be och be att du ska vara med. Du vet också den som är sjuk och som lider just nu, Herre. Du ser, vet också den som känner oro på grund av det här med corona. Tack att vi också får be för det. Och vi får be att du ska komma in med din frid och med din tröst och med din uppmuntran. Också med hoppet som lyfter blicken från det jordiska. Tack Herre för att överlåta oss helt och hållet i dina välsignande händer. Och i ditt namn får vi be, Jesus. Amen. Vi ska fortsätta att sjunga några sånger till här innan predikan också. Ja, vi ska sjunga en sång här på engelska, en lovsång som heter You are the rock of my salvation. Och jag tycker den här sången är så skön att sjunga i den här tiden, att Jesus Kristus är vår klippa. Och här i texten så kommer det också fram att you are the hope of every nation. Du är hoppet för varje land, för varje nation. Och speciellt i den här situationen vi har nu så har vi tänkt på många olika länder och hur de har det. Men det är så skönt när det finns så många teorier och så mycket åsikter om allt att gå tillbaka till klippan, till Jesus Kristus som har räddat oss. Och vi får be den här bönen också, be för andra nationer i den här sången. You are the rock. Hallelujah.
du har lovat kommer att ske. Förr eller senare, allt som är bestämt och det som står skrivet kommer att ske. Förr eller senare, allt som du har sagt. Det kommer att ske. Förr eller senare, och allt som är bestämt och det som står skrivet kommer att ske. Förr eller senare, allt som du har just den här sången som vi sjöng, de två sångerna, så understryker också det som vi vill predika om och dela här idag. Just det här, you are the rock of my salvation, alltså du är klippan för vår frälsning. Och när man tänker på frälsning så är det också ett gammalt ord igen som vi kanske bara använder lite mer i kyrkan. Men frälsning handlar ju om räddning, att man blir räddad. Och räddning är någonting som man behöver när man är i nöd, när man är i knipa på något sätt. Och den klassiska bilden är ju att om man faller i sjön från en båt så vill man bli räddad om inte man är simkunnig. Jag är som Kokkolabon som var på simkurs, ursäkta nu alla Kokkolabon, men det här. Han sa efter en vecka på simkurs så frågade han hur går det? Så sa han, nu jag sjunker bara lite snejtare. Och det är lite så för mig också, jag flyter väldigt dåligt, så när jag simmar så sjunker jag och sjunker och så denna, och till slut så tar magan i botten. Så är bra till sim, där är långgrund för min del. Men i alla fall, faller man i vattnet ur en båt eller går man genom isen, så då vill man bli räddad. Och då är det något som behöver ske ganska snabbt, ganska dramatiskt. Man behöver någon som sträcker ut en hand, någon som slänger ut ett rep, någon som har någonting som kan dra en upp ur det kalla vattnet. På samma sätt är det med frälsningen. På samma sätt är det med våra liv. Vi behöver bli räddade, vi behöver bli frälsta, som Bibeln talar om. Och då kanske vi tänker så denna rent praktiskt och konkret, nej, men jag lever ett ganska hyfsat liv, jag har ju ganska bra. Visst har man sina dagliga bekymmer och visst har man lite sorger och eländen. Och visst kan livet vara ganska segt och trögt ibland också, speciellt här i mörka nord. Men ändå så tänker man, jag är ganska god, jag är ganska bra. Det behöver bli något frälst eller räddad från någonting. Jag har det ganska bra. Och visst finns det en godhet också i människor. Men det finns också en kamp i vårt inre mellan gott och ont. Och just den här kampen mellan gott och ont som vi ser i vår värld med krig och svält och elände, orättvis och orättvis resursfördelning. Det är en kamp mellan det goda och det onda. Men en annan kamp mellan det goda och onda är vårt eget inre. Den är kampen som man kanske inte ser, men som man också på något sätt
hela tiden brottas med, den är kampen att lägga sitt liv och hela tiden välja det som är gott och det som är rätt och riktigt. Jag vill läsa ett bibelord här också, eller kanske flera bibelord blir det nu. Från Romarbrevet, det står så här i Romarbrevet 8, kapitel 8, vers 24. Ty hoppet är vi frälsta, men ett hopp som man ser uppfyllt är inte längre något hopp. Vem hoppas på något som man redan ser? Men om vi hoppas på det vi inte ser, så väntar vi uthålligt. Så hjälper också anden oss i vår svaghet. Ty vi vet inte vad vi bör be om, men anden själv ber för oss med suckar utan ord. Just det är hoppet, att hoppas på någonting, att hoppas på någonting större än det här som vi kan se. Att hoppas på att Gud har tänkt någonting för ditt och mitt liv. Det är just det hoppet som Bibeln talar om. Att han har banat en väg för frälsning för dig och mig genom det som Jesus gjorde. När han steg ner på vår jord, levde här, när han blev falskt torterad, när han blev falskt dömd, torterad, misshandlad och dödad. När han steg ner till dödsriket och övervann död och ondska och steg upp igen. Det är det som ger oss ett hopp. Det är det som ger frälsningen. Men ett hopp som man ser uppfyllt är inte längre något hopp. Vem hoppas på något som man redan ser? Det är här som det här tro kommer in. Att vi behöver tro på något sätt och lita på det här ordet som Jesus säger. Att han har gjort det här för din och min skull. Det som man redan ser, det som man redan vet, då är man överbevisad. Då behöver man inte tro längre, utan då vet man. Då vet man. Men man hoppas på någonting. Man hoppas på någonting. Men om vi hoppas på det vi inte ser, så väntar vi uthålligt. Så hjälper också anden oss i vår svaghet. Mina ord kan kanske påverka någon, men mina ord kan inte överbevisa dig om Guds existens. Men i mitt personliga liv har jag upplevt Gud så många gånger, så själv kan jag inte tvivla. Men det som kan överbevisa dig och mig om Guds existens är just den helige ande. Guds helige ande är Guds närvaro på vår jord. Och det är han som drar oss till Jesus, drar oss till frälsningen, drar oss in i hans kärlek och i hans hopp. Så jag hoppas att du ska kunna uppleva det här också i ditt liv. Fast du kanske tycker att allting är bra, men ändå finns det någonting som gnagar i ditt inre. En inre tomhet, en längtan efter någonting. Och det är längtan efter Gud. Också evigheten har han lagt i människans bröst, står i predikaren i Gamla testamentet. Ett bibelord som understryker det här. Att vi är skapta till Guds avbild. Och vi är skapta till evig relation med honom. Någon har frågat mig liksom att varför tror jag på Gud? Och mitt personliga svar är att jag har upplevt Gud och upplevt Jesus i mitt eget liv. Ja, men det finns ju så många andra gudar. Det finns ju tusentals gudar. Och ser man ut över alla världsreligioner, speciellt hinduismen, så finns det ju tusentals gudar bara i den religionen. Vad är det då som säger att jag har rätt med min Gud? Ingenting egentligen annat än det är hoppet, den är tron och den är Guds närvaron som man kan uppleva. Som man kan uppleva. Jag säger inte att alla blir saliga på sin tro, för det tror jag inte. Och det undervisar inte Bibeln om heller. Och tron på Gud, tron på Jesus Kristus, handlar inte om religiösa mönster där man ska underkasta sig Gud, där man ska följa lagiska liksom regler, utan det handlar om en relation, en kärleksrelation där man får vara nära honom och man vet att han bryr sig om och vill det bästa. Många av världsreligionerna handlar om underkastelse, om makt, om korruption. Och kristendomen har också använts tyvärr många gånger på fel sätt där, och Guds namn. Men så hjälper också anden oss i vår svaghet. Han älskar oss och är nära oss. Men just det här Guds bevis är på något sätt att Gud har lagt ner längtan i alla människors hjärtan. Det är också det som gör att det finns ett vakuum efter Gud i vår värld. Det finns en längtan och det är just det som gör att det också finns många hemmasnickrade religioner och tro också stora religioner. Men kristendomen, tron på Jesus Kristus, är ändå på något sätt det som har hållit genom livet, genom 2000 år av historia, har hållit och håller ännu. Trots pandemier som har kommit och gått, stora krig och elände och farsoter och att världskartan har ritats om många gånger, så har Jesus Kristus hållit och håller ännu och växer globalt. Jag vill läsa också från Romarbrevet 5, vers 8. Där står det så här. Men Gud bevisar sin kärlek till oss genom att Kristus dog i vårt ställe medan vi ännu var syndare. Alltså Gud har redan handlat. Och det är just det här som nåden handlar om. Att Gud har handlat för din och min skull när han sände Jesus Kristus till vår jord.
Han dog i vårt ställe medan vi ännu var syndare. Och det är just den här synden, det är det som vi behöver bli frälst ifrån. Det är det som vi behöver räddning för. Synden beskrivs i Bibeln som onda. Synd i våra liv beskrivs som en kamp mellan kött och ande. Köttet är det här naturliga, det här mänskliga, det här dåliga, det här mörka på något sätt som drar tillbaka. Medan anden och andens frukter är Gud och Guds liv och Guds ande som växer i oss. Jag vet en kille som jag känner väldigt väl. För många år sedan hade vi mera kontakter. Han hade levt ett liv där han inte hade gått så riktigt bra för honom. I högstadiet så var han kanske inte den bästa eleven, snarare den sämsta eleven ur lärarnas perspektiv. Han hade dåliga vitsord, dåligt uppförande. Han skolkade den mesta delen av nian och fick väl knappt några avgångsbetyg. Han drogs in i missbruk, alkoholmissbruk och drogmissbruk. Och han levde ett liv i sina tonår som inte var så riktigt bra. Det han berättade själv och vittnade själv många gånger. När han upplevt Gud, han hade växt upp också med en troende mamma och hade på något sätt en barnatro som han fick återkoppla till senare i livet. Och när jag träffade honom, då hade han upptäckt Gud på nytt och vi fick vandra några år tillsammans. Och han berättade någonting som fascinerade mig. Att när han tog Gud på allvar på nytt, när han la sitt liv i Guds händer på nytt, så tändes någonting i hans inre. Samvete vaknade till liv. Sånt som han hade gjort tidigare, som han hade tänkt att var självklart, så kunde han inte göra något mer. Guds röst på något sätt talade i hans inre. Ingen hade undervisat honom liksom om vad som var rätt och fel med olika saker. Men på något sätt upplevde han Guds röst i sitt inre. Kristus dog i vårt ställe medan vi ännu var syndare. Och den här kampen mellan gott och ont pågår i vår värld och i vårt inre. Och vi behöver hela tiden välja det som är det goda. Vi ska be tillsammans här och vi ska lägga våra liv i Guds händer. Jesus, jag tackar dig att vi får be till dig. Jag tackar dig för din nåd och kärlek som är utgjuten just den här stunden. Jag tackar dig för din ande som är närvarande och som kan beröra oss var och en där vi sitter just nu. Och jag ber att den som tittar och lyssnar ska få uppleva någonting av dig. Upplev någonting av himlen. Upplev någonting av evigheten. Upplev någonting av din helighet. Våra ord kan inte överbevisa, men din närvaro kan överbevisa om din existens. Och därför ber jag att de som lyssnar och tar del av gudstjänsten här ska få lägga sitt liv i dina händer och be till dig och få det här personliga beviset på att du finns, att du är närvarande i deras liv, att du vill hjälpa dem. Och Herre, jag tackar dig också att vi får vara i olika lägen där. Någon får vara skeptisk, någon får vara kritisk. Du håller, du höll ända in i döden och du uppstod och besegrade döden. Därför håller du än idag och du håller in i framtiden. Tack att vi får lägga våra liv i dina händer. Och Herre, tack för din kärlek till oss var och en. I ditt heliga namn ber vi Jesus. Amen. Hey.
Den här nästa sång vi ska sjunga heter Låt ditt rike komma. Och det är en bön som jag hoppas att vi alla kan delta i. Det är en bön för vår värld, för den tid vi lever i. När vi har mycket människor runt omkring oss som lider på olika sätt. Som svälter, som flyr, som plågas på grund av att de har en tro på Gud. Men vi har också mycket lidande i våra egna hem. Sånt som kanske inte syns eller hörs. Som finns bakom våra fasader. Och i den här sången så ber vi också för dem. Och jag tänker speciellt på i den här tiden när ensamheten har blivit så mycket mera påtaglig för många. Att hoppet är svårt att hålla fast vid. Att kommer det här faktiskt att ändra någon gång? Så jag hoppas att vi kan be tillsammans för alla dem som lider på olika sätt i vår värld. Och det enda vi kan hålla fast vid och som vi vill be lyfta fram i den här refrängen är låt ditt rike komma och låt din vilja ske. För dem som lider, som måste fly från sina hem, för dem som fruktar morgondagen, Herre må du skydda dem. Vi ber för alla dem som svälter, för dem som saknar dagligt bröd. Vi ber för dem som varje dag får kämpa emot rädsla, hat och död. Ger om. Och Herre, se
Avslutningen på vår gudstjänst här och var det trevligt att du har varit med. Jag ska presentera de som har medverkat här. Vi har haft Thomas Koskinen på sång och piano, Fredrik Mikander sång, Susanne Granlund sång, Kerstin West sång och på teknik har vi haft Thomas Granlund har hållit i kameran och Rasmus Forsman har skött om ljudet. Själv heter Magnus Mikander och är pastor här i Eneförsamlingen. Vi kommer nu att fortsätta som ni vet förstås med de här streamade gudstjänsterna en tid här så länge de här restriktionerna håller på. Det blir en bit in i februari så långt som vi vet nu. Och vi följer naturligtvis läge och annonserar både på Facebook och i Vasabladet vad vi har för samlingar. Vi ska avsluta med att sjunga ännu en sång ur Segertoner 582. Makten är i Jesu händer, allt är honom underlagt. En bekännelsesång, en trosfrisk sång om att Jesus har makt, han har all makt. Och han har vunnit seger på Golgata. 582 i segertoner. Och tack för att du var med och delade denna söndag tillsammans med oss.